Emil Koldin från Norrköping Handel här. Vi sitter i Värmekyrkan och kör våran serie Norrköping Handel möter. Och idag möter vi Kalle Eklöf, vd för Stadium här i Sverige. Välkommen. Tack. Jag vill egentligen börja med att fråga lite grann om din bakgrund och din uppväxt lite sådär. Vuxit upp i en familj som drar igång spiralen sport från början. Och sen fortsätter du med den här jättekoncernen. Alltså hur var det att leva i det här, att säga? Det är en liten speciell miljö kanske. Ja, absolut. Nej, men helt riktigt. Pappa köpte Spiralen Sport 1974. Mm. Han jobbade ju extra där och fick möjlighet att förvärva det. Och samma år jag född. Så att, ja, det är verkligen så att man har växt upp med företaget. Pappa jobbar jämt, så ett sätt att träffas var ju att man var ner på Spiralen Sport och gick där i gångarna och var med och fyllde på och sådär. Det är klart, sen är ett annat från det lilla familjeföretaget till det lite större, så att började väl jobba med pappa när jag var 10-11 år, och sen så gick jag i skolan, och 1993 när jag gick ut skolan så började jag jobba heltid med Stadium, och sen dess har jag jobbat på Stadium i olika tappningar. Jag kommer ihåg de här stora helsidesannonserna i Norrköpings tidningar och Korren på den tiden, där det stod: nu öppnar Sveriges största arena. Och jag fattade inte riktigt, jag tänkte, nu ska de bygga en ny arena här i stan. Men det var det ju inte, det var ju Stadium. När var det här i tiden ungefär? Den första Stadiumbutiken öppnade vi i Stockholm på Sergelgatan den 25 mars 1987. Jag kommer inte exakt ihåg vilket år vi gjorde Spiralen Sport till Stadium, men jag skulle tippa på att det är slutet 80-tal. Mm. Exakt år kommer jag inte ihåg. Och då namnämnde vi. Det var ju väldigt starkt varumärke Spiralen Sport då, så det är klart, vi var ju lite oroliga att vi skulle det här mottas och så vidare. Men det har gått bra. Mm. Och sen har vi rullat ut ett antal butiker sen dess, så att jag har själv rest runt och startat nästan 80 av våra 180 anläggningar runt om och i både små och stora städer, så det har varit en rolig resa. Hur blir det när man är alltså vd för sådant här stort företag? Känner man kontakten med personalen på golvet, eller på att säga? Det kanske blir mer i vissa butiker och så, men ja, men jag tror, man tänker inte så, tror jag. Dels av den enkla anledningen att är man med från början och jobbar i det, så man tänker inte hur stort är företaget eller vad omsätter vi. Det har inte varit det som har varit drivkraften, utan vi har ju velat bygga och skapandet. Mm. Att det sen blir x antal butiker, och idag är det 180 butiker och en väldigt stor onlinehandel, alltså näthandel. Men det är inte... Det är nog inte hur stort företaget är egentligen. Trots att vi omsätter rätt mycket, så är det ju en familjär känsla på mångt och mycket, och någonting som vi kallar Stadiumandan. Mm. Och det är svårt, tror jag, att ta på. Vad är det? Mm. Men det ena är ju att det har ju varit en anda ända sedan min pappa och Bobo jobbade med det här, och det är nog hur man är som människa och på vilket sätt man ser människor. Och det försöker vi bibehålla, och se människor som en resurs och en tillgång istället för en kostnad. Mm. Och det är precis samma sätt som med många olika saker. Hur ser man på människors värde, och hur hälsar man på varandra, och hur säger man? Så att, men givetvis kan jag inte alla i butiker till namn, men jag kan väldigt många. Jag är i butik varje vecka. Jag är alltid ute varje vecka i några butiker för att se, för det är ju där det händer. Och förstår man inte hur det är där ute, då är det svårt att ta beslut och sitta på ett kontor. Mm. Så att, jag tycker det finns en härlig känsla. Sen är det klart att när vi är 3,500 anställda, jag skulle ljuga om jag säger att jag kan alla, men ja, men väldigt många. Hur det är, så är ju, känner ju vi som är från Norrköping en väldigt stolthet över att det är härifrån ni kommer, och det är härifrån era rötter är. Ni byggde ju det här stora lagret ute på Ingelstadområdet där. Får man fråga det? Alltså, hur togs besluten där? Var det hjärtat?
karta eller var det bara strategi? Och... Nej, den är väl lite rolig. Jag har fått frågan några gånger. Det ena är ju det att vi faktiskt gjorde en studie. Var skulle det vara bäst att ha ett lager, en distributionscentral för Stadium? Och det var ju egentligen med var är butikerna lokaliserade och hur kan man då nå alla butiker? För vi levererar ju till butiker ungefär 5 dagar i veckan och sen utifrån online också då. Och då följde sig så att den här nålen, när man mappar butiker så här borde det vara optimala läget. Det var 3 mil, ärligt talat, från Norrköping. Och då var det ju beslutet ännu lättare. För det är klart att någonstans så hade vi väl bakom oss att det skulle vara en dröm om det var i närheten. Så man kan åka dit, man kan fysiskt vara där och prata med de som arbetar där och alltihop. Och att man också fick arbetstillfällena i Norrköping. Mm. Det är ju jätteroligt. Mm. Och vi byggde första laget då 2006-2007, satt igång den. Nu har vi ju 2 lager till i Norrköping, för det räcker inte till. Vi har byggt ut det en gång. Mm. Vi har ungefär 58 000 kvadrat ute på Härstaberg och sen så har vi 2 lager till. Och just nu faktiskt, så den här veckan, ska vi inviga ett helt automatiserat med lager för vår onlineverksamhet som är 102 robotar som jobbar. Och de kan jobba 24/7. Ja, det ska bli jättespännande. Ja. Så här i Norrköping, i bara lagerverksamhet, så håller vi igång ungefär mellan 300 och 400 personer. Mm. Så det är jättespännande. Imponerande. Hur det är, så är vi ju en lite knepig tid just nu med coronapandemi och det har blivit, alltså, svensk handel spår att fortsätter det här så kommer 30% av handeln att gå i konkurs inom ett par månader. Hur ser ni på den här situationen som är? Ja, men det är ju en jättejobbig situation och det var väl lite så här... Jag var i Norrköpings tidningar här för någon vecka sedan och ringde mig och frågade, är ni påverkade? Och det var nästan lite provocerande, jag har varit nästan lite irriterad. Ja. Jag tror inte en del som ställer en sån fråga, jag tror så här, om vi tittar på vad som hände den 11 mars så tror jag det kommer ta lång tid innan man glömmer det. Det var som om du stänger av tillförseln till butikerna. Mm. Vi har tappat mellan 60-70% av våra besökare från den 11 mars och framåt. Det finns ju branscher som går jättebra och har bland annat ICA, vet jag, och hade ju nästan människor hade ett bunkringsbeteende i början. Mm, ja. Även andra saker som nu har ju blivit väldigt många som är korttidspermitterade och annat, har man ju mycket tid som helst. Så färgindustrin går alldeles lysande och fixa hemma, och det finns andra industri eller branscher som jag har pratat med som har gått jättebra. Men vi har ju haft jättekämpigt med både då besökare men också volymen. Mm. Och det är klart, sitter man då med väldigt många butiker och väldigt hög fast kostnad, det är klart att det är väldigt, väldigt tufft. Och vad man börjar med då, det är att börja titta på vad är mina kostnadssidor. Och 2 av dem då, största kostnaderna, är ju den kostnad vi lägger på personalkostnader som å andra sidan då är vår resurs och det som vi tycker är väldigt viktigt. Men det är klart att vi har utnyttjat den här korttidspermitteringen, men hoppas ju att alla ska få komma tillbaka igen och få jobba med oss. Mm. Det är den andra biten, det har ju varit våra hyror. Mm. Så vi är klart en väldigt stor, när man har så många butiker, att det är väldigt mycket pengar. Så då var det ju, så att det är väl det jag sitter med dagligdags just nu. Mm. Om jag skulle dela in, så mer än 50% av min tid är att förhandla med hyresvärdar just nu. Mm. Försöka få ner våra hyror och se hur kan vi få hjälp i denna tid tills vi kommer tillbaka till något form av normalläge. Mm. Och det kan man ju också fråga, vad är ett normalläge? Nej, precis. Hur ser man, hur ser ni på, alltså, kan du se positiva effekter ur det här på något sätt någonstans? Ja, absolut. I början så tror jag man var lite chock. Och då blir man ju förbannad och nästan lite chockad. Beteende. Men efter ett par dagar så blir det så här, nej, men nu ska vi fan med ta oss igenom det här och nu ska vi vinna över det här covid-19. Det man inte vet, och det vet jag fortfarande inte, hur lång är tunneln? Nej. Då gäller det att ha likviditet och orka och se hur länge ska jag kunna klara mig. Men det har vi säkrat och det känner mig jättetrygg i det. Och då övergår det ju rätt snabbt till någon form. Kan vi dra någon lärdom av det här? Så rätt snabbt så börjar vi göra egentligen ett block där det står det finns inget ont som inte har något gott med sig. Och där har man ju fyllt på nu med en rad saker. Så jag tror aldrig vissa saker kommer att bli som innan coronatiderna. Och det är både på gott och ont, men därför gäller det väl att se
Vad kan vi ta med oss? Behöver vi ha leveranser till alla butiker 5 dagar i veckan? För då när volymerna gick ner så gick vi ner på 3 dagar. Och en del butiker har till och med uppfattat det som bättre. Och då är det mindre butikerna. De större butikerna kommer givetvis att få påfyllna 5 dagar i veckan igen när det går upp. Men så vi har en mängd olika lärdomar. Och ett nytt sätt, hur kan vi tänka minimibemanning? Hur kommer det se ut? Och sen är det en mängd olika saker man måste titta på. Men egentligen kan man väl säga så här att jag tror att när man är ur det här och någonstans, då gäller det att man går igenom vad har vi varit igenom, men vad tar vi med oss från det här, vad drar vi för lärdomar? Absolut. Kan ni se skillnader på alltså, kundtillströmning i butiker på olika delar av landet idag? Ja, jättestor skillnad. Ja, det är så. Mest tappar vi i Norge, som nästan hade en lockdown. Vi tappar mellan 80-85%. Vi ser i Finland där vi har tappat över 70% i våra butiker. Det har också varit väldigt hårda restriktioner. Och jag har ju varit jätteglad och stolt över hur Sverige har agerat. För att det har ju ändå varit öppet även om vi har haft restriktioner och försiktighet och antal människor på platser. Men det är väldigt stor skillnad. Det är också väldigt stor skillnad i olika delar i Sverige. Det är också väldigt stor skillnad om man är där vi har ett eget stand-alone-läge vi kallar, eller det är ett stor shoppinggalleria. Tar vi Mall of Scandinavia så har vi ju vissa dagar tappat 80% av besökarna i ett sånt stort shoppingcentrum. Och jag tror man har dragit sig för att gå till ett stort shoppingcenter istället för att man kan parkera utanför och gå in i. Så det är väldigt stor skillnad. Det där blir ju också lite dubbel, alltså när man tänker att vi vill ha mycket folk till våra butiker och våra gallerier, samtidigt så ska vi hålla avstånd, vi ska inte röra oss i stora grupper. Hur tacklar man det där, tycker du? Alltså, inte bara från er sida sett, utan även från shoppingcenter och så. Ja, men jag tror det här är ju jättesvårt, för att vi har ju försökt ha öppet och försöka leva, men det är klart att vissa begränsningar och vissa försiktighetsåtgärder, det är klart att man ska göra, och för de som också är en riskgrupp så ska man ju veta att det har ju funnits någonting med det här, med det här covid-19 är ju, det är ju inte helt ofarligt, så vi ska ju liksom ändå ha med respekt och så vidare. Sen är för många människor så är det ju, har ju till och med så att man knappt märker att man har haft det, och det är ju det här som är lite otäckt. Hur ska man tackla det här? Man kan ju, i början läste man tidningarna och man försöker lära sig. Nu har vi väl fått rätt mycket information, men man vet ju fortfarande inte riktigt. Det finns de som säger att det var det värsta de har varit med om, och det finns de som säger att jag har konstaterat att jag har haft det, men jag märkte det knappt. Och det är ju det som är obehagligt. De här positiva sakerna du tog upp nyligen som ni har sett i er organisation har föds ur det här egentligen. Är det något sån här tips du kan ge till någon annan handlare eller restaurang eller någonting, att fan, det här var bra, jobba på det här sättet? Det gäller väl att våga. Sen försöker vi tänka nytt jämt och utmana oss. Det har ju varit en del av vårt DNA, brukar jag säga. Så att, och det låter väl alltid lite så här, ja, men det är väl självklart, men i dessa tider när man tvingas tänka nytt och man ställs inför saker, då tror jag man tar en del beslut som man borde ha gjort innan. Men när man ställs på sin spets, då, det är klart, då kan man ta en del beslut, och det har varit lite enklare att ta de obekväma besluten också nu. Att säga att på grund av coronaeffekten så gör man det här. Så att jag tror att man vågar ta och vågar vara handlingskraftig. Men det är också så att vi hade några projekt som faktiskt vi hade tagit beslut innan corona och den här tiden är, men och det föll sig så nu att vi lanserade under den här våren, och bland annat tycker jag är jättespännande att vi ska börja med second hand, gjorde vi förra veckan och släppte, och när, vi gör det tillsammans med Tradera och gör det digitalt, men det är ju väldigt det är spännande att våga tänka nytt och den cirkulära ekonomin, men också att får en längre livslängd på grejerna, och att vi också ska inkludera människor. Det finns ju de som, ja, men jag ska köpa en skridsko, jag behöver inte köpa en ny, jag kan köpa en, och sen så tillhandahåller vi det. Vi kommer också börja nu med uthyrning under den här våren, och då börjar vi med tält och ryggsäckar och sånt. Tycker jag också ligger i tiden nu. Många människor är hemma och semestrar i Sverige. Man kanske inte vill köpa, man vill hyra. Så att, det är klart att det finns mycket med det här, att nya affärsmöjligheter, tänka nytt, men det gäller ju att orka. Och det är ibland är det svårt, man tänker överlevnad kanske då, i början, men sen att man kommer in i, och jag tycker det är ett härligt sätt när man verkligen kan utmana sig själv och våga liksom. Och det,
för mig och för Stadium är en del av DNA. Jag tycker det är jättekul. Det var kul att du säger att ni gör det här tillsammans med Tradera. För det är ju, alltså både här i Norrköping och på andra ställen runt om, ja, i hela världen är det ju egentligen, så pratar man ju just om vi gör det tillsammans, vi gör det i gemenskap. Kan du se att ni har hittat vägar där ni också gör saker tillsammans med andra för att gå vidare? Eller gå... Ja, nej men... Ensam är stark, det är ju en myt liksom. Mm. Så ibland så är ju, det spelar inte så stor roll. I det här fallet så tycker jag att Tradera är en fantastisk partner. De har en plattform, de har en setup hur man kan göra den här grejen. Och då tycker jag att det är jättekul att göra tillsammans med dem istället för att vi ska bygga en sån plattform. Och tillsammans, vi har en enormt fina flöden på vår online-sida, på våra sajter. Och där finns det med nu som second hand kan man trycka på så kommer man där. Så att, nej men... Det är väl jättebra och det här robotlaget vi bygger ut det här online-laget gör vi tillsammans med PostNord. Och, så att absolut hitta att man måste vägar, hitta. Ja, och göra om man ser lite mer lokalt här i Norrköping så är ju alltså, Norrköping Handel då, som är en branschorganisation för den lokala handeln här i stan. Ser du hur vi skulle kunna hjälpa till på något sätt, inte med gärna stora koncern kanske, men med handeln här i stan eller hitta vägar tillsammans med restaurang eller sådana här bitar? Det tror jag absolut. Jag har inte tänkt på det, men jag ska ta med mig den frågeställningen och se. Men givetvis... Ja, men ta ett exempel. Vi drog alla våra varor. Vi tar in ungefär 2000 container per år. Mm. Det gjorde vi via Göteborg. Mm. Och sen hade vi ett möte med Norrköpings hamn. Mm. Och sen vad de effekterna har blivit för oss har blivit mycket bättre. Mm. Vi har fått en helt annan servicegrad och Norrköpings hamn är en fantastisk partner att jobba med. Mm. Och nu får Norrköpings hamn 2000 container till ett helt annat flöde. Mm. Dessutom är Norrköpings hamn en av de få hamnarna i Sverige som har en bra både in- och utflöde. Mm. Så man har en väldigt jämn... väldigt många andra hamnar har antingen in eller ut, okay. Men har en obalans. Mm. Men då när vi kan ta våra volymer och göra det är typiskt ett samarbete. Vad kul att få göra lokalt. Men jag tror definitivt att det finns andra synergier i handeln som vi kan hjälpas åt. Mm. Och inte minst för den levande citykärnan som jag har brunnit för många gånger. Tampas med själv när jag går på stan ibland. Ska man åka utanför stan och parkera för det lätt? Mm. Eller ska man gå in i city? Och det är klart att jag tycker det är synd om det skulle bli så att citykärnor generellt sett dör och det bara blir externhandel. Mm. Tycker jag är jättesynd. Ja, jag håller med. Vi jobbar ju till Norrköping Handel också med kommunen i den här bidprocessen som pågår nu. Och där är det ju, alltså, som, precis som vi pratar om, att vi gör saker tillsammans mellan handel, mellan restaurang, mellan fastighetsägare, kommun, för att hitta ett sätt att utveckla innerstaden, som du säger, då, för att den inte ska dö av. Har du sett andra sådana projekt i andra städer som har varit lyckade? Eller? Ja, det är klart. Vi finns ju på väldigt många city-location runt om i Sverige. Mm. Vi finns också på extern handel. Och jag tycker att en del städer har gjort det väldigt bra och en del har gjort det väldigt dåligt. Mm. Och ofta är det ju när man tillåter, när det blir flera starka externhandelsplatser utanför en stad, då blir det, ofta dör ju citykärnan, så det gäller att värna om en citykärna levande och sen får man väl ha en mix med restauranger och utbud och handel. Mm. Men jag tror det finns, sen är det svårt att just säga de här har gjort det jättebra eller de här har gjort det mindre, men vi har ju sett exempel på citykärnan som har haft det väldigt, väldigt kämpigt och vi ser ju andra städer som man har lyckosamt bibehållt och värnar om det. Mm. Då får vi hoppas att vi lyckas här i stan i alla fall. Absolut. Om jag återkommer lite grann till den här coronakrisen vi är nu. Kan du se i framtiden att den kan leda till ett konsumentbeteende från konsumentens sida utifrån det här? Kan man köpa beteenden eller? Absolut. En sak vi har sett som under de här veckorna har speedat på, det är ju förflyttningen mot online. Mm. Och jag tror inte att man... Att alla de som har testat på nu och handlat i en större utsträckning, att de går tillbaka till fysisk butik. Så jag tror våran andel onlinehandel tror jag kommer att vara större efter coronan innan. Mm. Och det har snabbat på processen. Mm. Mm.
Intressant. Jag ställer en liten avslutande fråga till alla lite sådär. Vad gör du nu direkt efter du går härifrån? Är det in ner på kontoret? Ja. Eller? Ja, jag ska ner till kontoret, men jag har varit på gymmet på morgon och nu ska jag faktiskt till stjärnkliniken. Ja. För jag har haft lite ont i min nacke, men det är inget annat. Alltså ska jag ner till kontoret och jobba idag. Skönt. Tack snälla Kalle för att du kom hit idag. Det är betydelsefullt för oss i Norrköping Handel, men även för Norrköping i sig att du tog dig tiden. Tack snälla. Tack själv. Tack. Vi hälsar inte. Nej, okej, vi gör så. Vi gör så där. Tack.